har gjort revolution i en black box. Och nu är vi redo att ta revolutionen ut i verkligheten. På årsdagen för juniupproret i Paris, i realtid till den faktiska historiska händelsen, ska vi följa en grupp revolutionärer i deras öden. I deras idealism, deras tvivel och deras svåraste val. Den 4-6 juni i Halmstad spelar vi livet Bortom barrikaderna. Ett teatralt och flamboyant live om de små människorna i den stora revolutionen. Året är 1832 och det är dags att agera. Nu är det slut på förtryck och fattigdom. Och makthavare som lever i överflöd medan folket på gatorna svälter. Det är dags att fatta vapen, greppa fanorna och leda det parisiska folket mot en ljusare framtid. Länge leve revolutionen! Länge leve!